Göteborg igen, Lukas. Jontex i banan. Ja, just det. Sofia Kristensen. Larsson, fröken Frida Larsson. Oj, oj. Sofia Kristensen. Sofia! Hej! Har vi Erik Ström. Frida, hur mår du? Bra. Kan du berätta lite om känslan att vara här i Sundsvall slalombacke och träna samtidigt bredvid världens bästa slalomåkare? Hur känns det? Det känns jättebra. Vad kul. Blir du inspirerad att se honom bredvid när han tränar? Ja, det, alltså man kan lära sig jättemycket av honom. Verkligen duktig. Åker han bra också tycker du? Ja. Vad snackar du för klass då? Dörrarklass. Är det så bra? Ja, så bra. Vad kul för honom att få höra det. Du, hur går det för dig att åka då? Sådär. Ibland bra, ibland inte bra. Ibland bra, ibland inte bra. Har du otur ibland också? Kanske. Kanske, det är bra. Man ska ha otur ibland också. Ja, Frida, jag önskar dig lycka till i dagens träning. Ja, tack. Kör hårt, hej då. Här kommer stickan också. Stig Norin Pettersson, kör av käpp, där ser jag. Alltså mitt nytt, Fredrik Isalsson. Borgen, Lukas.